Det har blivit dags för Jesper Börjesson att möta ännu en deltagare i Så mycket bättre. Och det är kvällens huvudperson, Kajsa Grytts, tur att prata om livet och spela skivor. Vi börjar med en av punkikonens egna låtar som handlar om ett av hennes favoritämnen, erotik. Det här är den låten jag har valt. Fin. Mycket bra låt. Slicka mig ren heter den. Med tant Strul. Mm. Ditt, ja, där du slog igenom får vi säga. Och jag kommer ihåg att anledningen till att jag liksom sökte mig till den låten var nog för jag tyckte det var en bara titeln är ju lite småsnuskig på något sätt och den nästan så att man var tvungen och ville höra mer och liksom, jag blev så nyfiken. Man blir nyfiken, precis. Ja. Sen är det ju inte så ekivok i sitt uttryck. Jag tänker liksom att jag inte riktigt ens tänkte på det sättet när jag skrev det. Utan att det handlar om att bli renad eller få sig själv tillbaka eller någon slags ömhet som skulle, ja sådär. Men så det var väldigt roligt att den här ganska blyga personen skrev så. Ja, var du blyg då? Ja, jag tänker att jag ganska blyg fortfarande ju. Jag är inte liksom, det är det som är en sån lustig blandning av att man både är lite blyg, men liksom träder fram i sådana där saker som sticker ut så mycket. Mm. Ja, för jag tänkte på de avsnitten som har sänts so far, men Så mycket bättre, så är det ju en person, du är ju inte den som tar jättemycket plats. Men samtidigt när du väl kliver upp och gör någonting, då är du ganska självklar där. Mm. Det känns ju inte som att du ber om ursäkt för att du går upp och ställer dig. Ja, det låter ju ganska annorlunda och ganska eget, ja precis. Ja, men grejen är att jag vet ju det, så att det har ju varit ganska hemligt. Jag har inte varit lite rädd för den här stora breda, för att jag vet på samma gång att det kan sticka i ögonen, kan provocera ganska mycket liksom, med min. Och så på samma gång som jag är rätt liksom känslig för jag är inte så här. Liksom. Men, så det här är ju läskigt också med denna exponering, men också fantastiskt. Jag tänker att mitt bland alla de här så finns det kanske folk som inte som kan gilla det, som inte har nåtts av det tidigare. Mm. Men jag tänkte då på tantstrultiden då, ni blir förknippade med punk och new wave och sådär. Där var det ju rätt mycket attityden, fuck you-attityden, jag gör vad jag vill och sådär. Tyckte du, omfattades du av det själv tycker du, eller var du en annan sorts punkare eller man ska säga? Nej, men jag var ju det i nog, jag menar det var ju den själva punkten som gjorde att man kunde kliva upp och stå på scen och spela den där elgitarren eller utan att ha alltså, så pass tidigt i sin kunskap och göra de här låtarna och våga liksom. Men alltså innan punken kom så fanns det inte att man gick upp och spelade utan att kunna det eller liksom då var det eller utan att ha hela utan då var det på något sätt som att musiker, men det måste man hålla på med så himla långt. Alltså det var musiker som hade gått på skolor som skulle låta musik. Snyggt och perfekt. Ja, man fattade inte riktigt att det gick att göra. Så, kom, så när liksom hela den punkgrejen idén kom att det gick att göra, att man kunde gå upp och spela, då bildade vi genast band. Du, jag har ju bett dig ta med en packa skivor här och några av dina låtar som har betytt mycket för dig genom åren. Mm. Så jag tänkte, ska vi köra igång första låten? Mm. Detta älskar jag. Det här har med den här sexualiteten eller liksom begäret och lusten som han är expert på tycker jag. En extremt sexy sångare och artist. Ja. Mycket bra. Ja, så jävla bra. Men hela det dans, det höll vi på sen som tonåringar i plugget också med alla den när liksom George McRae kom, Rock the Boat, eller vet. Carl Douglas, Kung Fu Fighting, när de grejerna man bumpade, det var ju liksom innan punkgrejen för mig. Så det här är lite mer mogna, men diskon var liksom superviktig för mig.
Du lyssnar på mig hela tiden där. Ska jag ta den? Ja, gör det. Nej, men så att det är liksom hela den soulen, dansmusiken som var då, diskon, det var liksom jätteviktigt för mig. Mm. Men jag tänker ändå, som du sa ju själv då, Marvin Gaye, han, du tycker han var, sjunger sexigt och du bara osar sex om det på något sätt. Du har alltid varit väldigt naken i dina texter också på något sätt. Och just sensualitet och sexualitet och sånt, det har varit viktigt att du har uttryckt det så att säga. Varför tror du att det har varit så viktigt? Eller varför är det så viktigt? Jag tror att det finns ett behov av att skapa en laddning. Jag tycker om när man står på en scen, det som är laddningen mellan publik och en själv som gör att det finns en jag har en prydhet, men där kan man liksom våga kanske sjunga om sånt. Och det är ju inte liksom på det där kanske sexiga, klyschiga sättet, eller vad ska jag säga, porriga kanske, utan mer... Mm. Så att det är väl ungefär som att skapa någon slags flört, tror jag att jag försökte göra, eller... Och prata om det också, för att det är så viktigt för det är liksom att hålla på och skriva om det då. Det är ju nästan det. Jag tänker att det är bland de viktigaste grejerna i livet för oss, ju människor. Och så för mig var det helt naturligt att ta med det om man ska skriva en låt. Vad konstigt att inte göra det. Mm. Har det fått några konsekvenser någon gång för det att du har varit så öppen och skrivit om sådana saker? Nej. Ja, kanske nej. Jag vet inte. Kanske att det blir lite... läskigt eller jag vet inte. Jag fattar nog inte att jag gör någonting, lämnar ut mig på något svårt sätt eller så. För att jag tror då att, jag tänker på att det här ingår liksom i att vara människa. Sen kanske jag får dömning, sen kanske jag får domar tillbaka. Så jag tror att jag kan vara, ja, men det är likadant när jag sjunger. Jag kan sjunga liksom, jag släpper ju med liksom mitt operfekta i rösten ganska mycket. Och jag tror det kan vara obehagligt för folk att möta. Ja, sådär. Och jag tror att jag, nu när jag kommer ut så här mycket i garderoben, eller vad ska jag säga, ut i liksom någon slags bredd, så märker jag att jag möter jättemycket liksom hat och också faktiskt ganska mycket. Jag råkade gå in, nu har jag slutat, jag läser liksom ingenting, men när jag gladeligen liksom tittade på nätet så här, vad folk tyckte om låten, så bara säger jag, oj shit, det är verkligen... Det finns ganska många som tycker det är riktigt obehagligt med mig, som bara tar bort henne ur rutan. Henne vill inte vi se. Är det så? Mm. Faktiskt. Och det var lite chockande och obehagligt. Jag tror jag har skyddat mig från det lite. Men det tror jag kan finnas i att jag även använder det liksom konstnärligt, det som inte är perfekt. Mm. Och det är man inte så van vid. Jag tror man är van vid att någon... Nu ska jag håll inte på att sjunga med det där, utan det ska sjungas skickligt. Annars ska det inte sjungas. Men jag håller inte på med den grejen. Ska vi ta nästa skiva? Ja. Vad ska vi spela nu? Jo, jag ska spela Billie Holiday. Det här tycker jag är en av de bästa sångare som har funnits. Black body swinging in the southern breeze. Usch, jag ryser när man hör den nästan. Du och Amanda Jensen har valt samma låt. Fantastiskt, ja. Vad roligt. Och det tyckte jag var intressant också, för att jag tycker ändå att... jag vet inte om du håller med, men det känns som att det finns någonting där mellan er två. Mm. Gör det eller? Ja, alltså jag blev ju jättetjust i henne så fort jag såg henne när hon var med på Idol. Mm. Jag tror att vår inställning till berättandet och till vad vi gör är... liksom, vi låter ju inte likadant alls, men jag tror att vi har ganska samma förhållande till musiken. Väldigt, väldigt likt. Mm. Och vi är nog inte helt olika som personer. Eller jag känner jättestark... vad heter det? Systerskap med henne. Är det en person som du kan få komma på något sätt hålla kontakten med eller som du känner? Ja, absolut. Ja. Absolut. Vi håller kontakten. Mm. Har du någon skiva kvar nu att lira eller? Jag har en. Ja. Jag har en. Det här är en liveskiva som heter The Last Waltz. The Band gjorde en avskedskonsert med alla sina kompisar. Jag tycker det här är så bra. Vad känner du när du hör den nu då?
Det är så märkligt. Jag tycker att det är så himla bra. Jag vet inte vad det är. Det är någonting i hans... Hur han liksom bara griper tag i hjärtat. Och sen är det så enkelt. Så bands lirar med enkelt. Men det är jättefina gitarrer. Men det är liksom verkligen bandkänsla. Det är liksom. Det är sådär. Och körerna. Men så tycker jag det är så jävla intressant också att... Den kom ju ut på filmen liksom, med näsan full med droger och är liksom helt hög. Och ändå så känns det som att han känner så mycket. Mm. Och de liksom, drogerna ska ju ta bort sig. Det där får inte jag riktigt ihop varför det kan, hur det kan vara så. Men det är liksom sån himla... Det kommer ut i varenda ton känslor, tycker jag. Jättevackert. Du, hur ser resten av året ut för Kajsa Grytt då? Vad har du på gång? Mångsysslaren Kajsa Grytt. Ja, alltså... Jag behöver skriva 3 låtar till nu. Och jag behöver börja på en ny roman som jag har här inne. Och jag... Sen så ska jag göra en turné i vår. Vi kommer släppa de datumen sen, men... Som solartist eller som... Som solartist. Mm. Jag med mina underbara, superbra musiker som jag turnerar med. Ja, det ska jag göra. Härligt. Det var jättekul att träffa dig. Mm, detsamma. Och lycka till med turnéer och skrivande tack, och allting. Tack.